Starta tidigare så det inte blir så mycket kö. Starta tidigare. Tycker jag. Ja? Ja, det blir det. Runt i båge. Så. Fånga bollen. Nästa. Har för lång tid. Måste gå snabbare allting. Kör. Så. Hanna fram. Så. Så. Vänta på Linneas isärdrag nu så det är inte för tidiga. Så. Det är bra. Måste passa hårdare lite. Så vänta på passningen. Hårdare passningar. Dra isär. Så. Bra. Bra. Dra isär. Kom med båge. Kom med båge. Lite tidig. Lite tidig. Kom med båge. Dra isär. Så. Titta på Lille. Hon kommer hela tiden i fart. Mot mål. Maja där också. Ser du? Det går mycket lättare att skjuta. Så. Lite tidig Daniela. Vänta på Elvira. Ni kommer i fart. Vänta. Ni vet hur Elvira rör sig. Vänta på hennes rörelse. Så. Där är bra Olivia. Ja, kom i båge Lollo. Kom i båge. Så ja. Bra. Härligt. Och så tempo Lisa. Tempo runt. Så. Ja, vi byter Elvira. Maja. Så. Tänk att du kan skjuta där framme, Maja. Foten mot mål, foten mot mål. Så, bra. Titta på mål så länge som möjligt. Titta på mål så länge som möjligt. Så, mycket bra. Då får du ta i med Hanna och skjuta på sidan, Lisa. Ja, det var slarvigt. Båge runt, båge runt.
Där är Daniela, titta vilken fin båge. Du skjuter hårt också, perfekt. Perfekt Daniela. Ta vi när vi skjuter nu, för Lisa räddar allt annat. Bra Olivia. Farten, farten. Försök att skjuta en låg tina, låg tina. Hög fart in i bollen nu, bra Lolo. Och så tämpa runt Olivia, tämpa runt. Såja, härligt. Ja, det är synd. Olivia, det är jättebra att bara träffa målet. Men så är det strålande. Ja, Linneas favorithörn Hanna, det borde du veta. Farten runt Alisa. Ja. Daniela, farten. Börja om, börja om. Passa ordentligt, passa om du vill ha det själv. Så. Så bra. Försök att hoppa upp i luften också Daniela, inte bara rakt fram. Bra pass i Maja. Bra Hanna, härligt. Bra skott, lilla högt.